Tjena tjena, Micke här igen. Spelägare här hos Anders Kungen för Värmlänningen, System och 3 Spik. Tänkte ge mina tankar till dagens V75 på Skellefteå. Vi ska ha med oss att det är kort upplopp och att det finns open stretch. Dock bara ett spår jämfört med August 2. Vi börjar i V75-1, där det är 2140 Auto och Silverdivisionen. Och en klar favorit i 5 Very Kronos. Det tycker jag ändå är fel. Den är alldeles för hårt spelad. Det är en 4-åring som gör silverdebut. De vinner inte så ofta. De behöver alltid prestera lite extra för att räcka till. Very Kronos har ju mest mött jämnåriga. Senast var det enkel spets och slut. Men jag tror inte att det blir den positionen, utan jag tycker det luktar dödens. Och är inte helt enkel. Har en del galopper i raden dessutom. Felfri så är det klart att han räknas, men jag vill inte ha den som första häst till den procenten med de förutsättningarna. Utan jag tycker nog att andrahandaren 3 Cab Hornline faktiskt ska sättas först. Står perfekt inne på pengar. Jag tycker den höll okej i dödens senast. Och nu är det 3 lopp i kroppen, då borde formen faktiskt sitta. Snabb ut, ska vi gå optimalt balanserad. Borde komma till ledningen och sin absolut bästa lopp där. Och jag är inne på att den kan spåra runt om. Tredje handlaren, ett Linus Borg, tycker jag också är för hårt spelad. Kom ju med 2 raka galopper nu. Visserligen störd senast. Är ju långt fram om han sköter sig förstås. Men frågan är om han vågar ladda. Jag tror inte man kan hålla upp tät härifrån. Och då blir det väl ryggledaren, och det är alltid chansartat. Även om det finns open stretch här, så jag upplever inte Linus Boy som jättespeedig. Där bakom är det ju bara skrällar för hela slanten. Kan jag plocka fram ett par stycken, kanske 6 Eder Bob, som jag tyckte visade väldigt bra skalle senast, och hade ett sämre läge då dessutom. Hon mötte ungefär liknande motstånd som det här. Har inte haft några jätteframgångar på Rikstoton däremot, det talar ju emot. Men det är ju en kul kantboll i alla fall. Även 8 Augustus F, den skulle också kunna spetsa. Den är riktigt snabb ut. Men jag tror att man släpper. Det var ju enkel spetsar ut senast i lättare gäng. Och ryggledaren och sen på stretch, det är nog melodin härifrån. Och sen kanske 9 Viktig Lux då. Den gick väl helt okej senast. Jag tycker kanske egentligen att motståndet är bättre den här gången. Men det är rätt årstid. Den här brukar gå klart mycket bättre på hösten. Så den är väl ändå värd en liten varning. Men nej, 3 Cab Hornline tycker jag ska vara klar först häst. Och det måste vara ett spikförslag. V75 2, då är det 2140 Auto och klass 1 försök. Nu ska vi se här. Ja, det är jämnspelat. Men favorit just nu är ändå 10 Global Undecided. Ja. Det är samma sak här som i första loppet, va? Det är en 4-åring. Det var galopp senast. Det är 3 galopper på de 5 senaste. Senast var det på upploppet som galoppen kom. Tycker det var lite omotiverat. Okej, att det gick halvfort, men borde ändå ha hållit ihop aktionen. Tappade ju en bra placering på den galoppen förstås. Det är ungefär samma förutsättningar den här starten som förra. Så det är klart att den duger. Men jag tycker ändå att den är för hårt spelad. Sett till galopprisken och att den bara är 4 år. Andra handlare just nu. Knappt det är 4 Corroded. Den hade jag ju som idé för senast. Fick en fin resa på innerspår då. Men hängde mest bara med till tredje platsen. Det var inget särskilt. Däremot så var det klart bättre motstånd den gången. Lär vara långt framme den här gången också. Men jag sätter ändå ett litet frågetecken för vinnarskallen här. Det är lite för mycket andra platser i resultatraden för min smak. Sen har vi tredje handen som är 2 Antonio America, som gick ganska bra ifrån kön senast mot lite enklare gäng. Bättre läge den här gången. Borde vara med och göra upp om det och laddas mot tät. Jag tror dock inte att det blir någon spets.
Utan jag tror att det blir ryggledare, men det funkar ju också naturligtvis. Min idé är istället att det är en, två, tre, fjärde handen, fem Camilio. Det var mycket lätt spetsor ut senast mot delvis bättre hästar än det här. Kan öppna bra och jag tror faktiskt att han tar sig förbi Antonio America. Körsbud ska vara ett plus. Har väl inga jättemeriter, men Harstad är inte en någon speciellt snabb bana, så den kommer göra en mycket bättre tid än den senast också. Tycker att den ska vara hårdare betrodd. Bra förutsättningar verkligen. Om vi ska ha en skräll däremot. Ja, det här är ju ett lopp där det faktiskt skulle kunna hända någonting. Men den jag känner mest för det är väl 11 och uttalet på den är jag Simon Rock till kor skulle jag tro. Visst, den vinner inte så ofta och sen är det ju Adielsson och det är inte så bra för dagen att bli körd av Adielsson. Han vinner inte så mycket på de stora streckspelen i alla fall. Var ju alldeles segerfarlig senast. Jag tyckte också att hästen såg lite kantig ut, men man ska ändra ganska mycket utrustningen. Man går från vanlig vagn och skor till jänkarvagn och barfota runt om. Det är två stora plus och den här är faktiskt inte så tokig i grunden. Så den ska vi varna för. Det är framförallt den. Annars så borde någon av de betrodda faktiskt ta hem det här. Och idén då 5 Camilio med spets och slut. V75, 3640 auto och stegbäst minne kallblod. Omgångens största favorit till 6 Lomebrage och det här ska han vinna trots att Adielsson kör. Startsnabb. Lär komma till ledningen. Hade ju otur senast och hade varit ännu längre fram annars. Det här ska vara en toppchans. Det är galopp emot. De som utmanar är de två andra som är sträckade. Det är 11 Pydin och 3 Ingbest. Med fördel för Ingbest på läget då. Så de ska med om man garderar. Men jag kommer spika Lomebrage rakt ut. Nej, det ska vara klart där. Så vi går vidare till V75 4 då det är 2140 volt, ett storlopp. Det här är klurigt, det här är riktigt klurigt. Favorit just nu, 9 Rohyrin. Ja, visst, det kan väl vara okej. Det var ju spets och slut där senast, men det var inte jätteövertygande stilen då tycker jag. Det kändes lite billigt. Men det är klart att hon duger en bra bit här också på visad form. Och kan väl få vara favorit. Det är ganska jämnt det här. Andrahandaren 8 Il Saint Louis tror jag ändå lite mer på. Trots att det är Adielsson. Det var ju bra som tvåa senast och såg formstark ut tycker jag. Och borde också vara långt framme här. Jag är nog ändå beredd att kanske sätta den först. Tycker den gör bra lopp ofta. Det är en del spel på 7 Fame Boko dessutom. Det här är ju en riktig klasshäst och den borde vinna snart igen. Satt ju med allt sparat i rygg på Rohyrin senast. Läget är väl lite klurigt med innerspåret där. Det måste ju lösa sig lite och risken är att 8 eller 9 får en bättre start och att Fame Boko får göra alldeles för mycket jobb själv. Även 14 Elian är betrodd. Klev ju runt fältet senast väldigt enkelt från femte ytter. Och det är ungefär samma förutsättningar den här gången. Dock är det några som är lite bättre än vad hon mötte förra gången. Men det har också bra formintryck. Men det skulle är också ett lopp som det skulle kunna hända någonting i. Då bör det ju vara någon på start i så fall som skräller. Då tänker jag framförallt på två Selma Tull som vi fick fritt sent senast ifrån invändigt. Borde faktiskt kunna spetsa och sen släppa rimligen då om Il Saint Louis eller Rohyrin ställer frågan och från ryggledaren så kan det absolut funka. Den tycker jag även att 3 Chi Cecilia är värd en varning. Körde sig väldigt passivt senast men sköt till ganska fint långt ner i kön. Det kändes nästan som att man körde preparé inför det här loppet. Den ska vi också varna för till 4%.
Det är väl de i första hand. Kanske 13 Ginny Weasley också. Jag tycker förutsättningarna är lite väl tuffa. Man kommer ju från seger, det är första på 1,5 år. Så det kanske börjar stämma för den här nu då. Ja, möjligtvis. Nej, ganska jämnt. Någon av de betrodda borde ta det, annars trots ska man leta på framvolten efter skrällar i första hand. V75 5, då är det 2140 Auto och ett klass 2-försök. Ska vi se här. Favorit just nu är 2 New Joker. Det tror jag är helt okej. Okay. Den står väldigt bra in i loppet. Hamnade en bit ner senast. Det gick helt okej okay till tredjeplatsen. Jag tycker det ser mycket bättre ut den här gången och ska ju vara långt fram. Är ganska startsnabb dessutom, så det finns ju en bra chans att komma till ledningen. Andrahandaren, 4 Major Vici. Vi ser ju att många går på. Ja, jag vet inte, det var galopp det senast. Har ju haft väldigt tråkiga lägen 3 gånger i rad. Och tittar man på prestationen i Östersund för några starter sedan. Om han gör om den, då är han jättelångt framför. Det var ett riktigt bra lopp. Det blev ju väldigt jobbigt, helt fel egentligen senast. Och jag gillar generellt inte när det är en galopp i senaste starten. Det brukar inte vara positivt. Men det är ju klart bästa läget på länge. Och den lär ju också laddas framåt. Det är ju de två det är spelat på och jag tycker nog ändå att det finns viss chans att det kan bli lite tuff körning här. Det är flera som är sugna på ledningen. 5 Uncertain When vill ladda. 6 Pinewood Man är snabb, brukar gå absolut bäst i spets. Så jag har en liten kluring här som jag tror en hel del på. Det är 8 Prince and One som jag avslutade helt okej okay senast. Hade sämre läge den gången och jag tycker jag mötte bättre hästar i förra gången. Läget är ju lite trist med spår 8. Men man ska också gå över till jänkarvagn på den här. Den har tagit de två segrarna som den har tagit, har varit med jänkarvagn. Det måste vara ett jätteplus, speciellt med lite körning som det ska bli. Någon mer? Ja, det är en del spel på 9 Global Well-Off också. Jag är inte övertygad. Ensamt sto och 3 år, det... Nej, inte ensam stor, men stor i alla fall på bara 3 år. Det är tuffa förutsättningar här och bakspår dessutom på den här banan. Var dock väldigt bra näst senast. Så går man brett så är det klart att den är inte chanslös, men 9% är i överkant. Jag skulle vilja ha hälften, kanske en mer rimlig chansvärdering. Om vi ska gå utanför det här. Ja, det är kanske 5 Uncertain When då. Den kom ju med bra form. Senaste året kan jag inte riktigt avgöra. Tycker att den kanske skulle ha gjort en flik ändå ganska långsamt då. Stallet är ganska optimistiska kring den här och chanserna. Sen även då förstås 6 Pinewood Man. Om han kommer till tät och det inte kostar för mycket. Då kan det gå. Blir det inte spets så tror jag inte att den har någon chans däremot. Och sen kanske, vi har ju några på riktigt tråkiga lägen här. Dels 10 Let's Go Ernie, som ju har vunnit 3 av de 5 senaste i alla fall. Senast var det väldigt mycket lättare, eller loppet blev väldigt mycket lättare, så ska jag säga, med spets och slut. Förutsättningarna är tuffare nu naturligtvis och den tjänade ju 100 000 senast, så att det är klart att motståndet är ju betydligt bättre. Men ja, vinner man så har man ju form i alla fall. Och sen då kanske 12 MT Machiavelli som jag alltid tycker brukar hålla farten in i mål. Även om han hade lite svårt att hålla ordning på benen senast, tog lite kantig ut. Den har bra kapacitet. Men ja, nej. 8 Prince and One. Jag tror den kommer att få loppet och till 7 vi får den lätt under 10%. Det tycker jag känns riktigt trevligt. V75 6, 3140 och Stig Lindmarks styrkeprov. Nu ska vi se här.
Vem som är favorit är också, det är jämnspelat. Knapp favorit nu är 14 On Track Piraten. Kommer inte att vara favorit när vi kör. Favorit kommer att bli 6 Sir Henry P. Hill. Det är jag ganska övertygad om. Men vi börjar med On Track då. Och jag får säga nej, det tror jag inte alls. Har ju inte vunnit över den här distansen. Har gått, jag tror det är 5 lopp. Med de här förutsättningarna och inte vunnit. Tycker inte att han har visat någon form alls på ganska länge. Och min känsla är att han ska ha det mer serverat nu för tiden, att det är spets att få bestämma. Det är klart att kapacitetsmässigt så är han väl kanske bäst i fältet. Men till över 20%, det finns ju inget spelvärde att hämta här alls. 10%, då börjar vi snacka. Men nej, jag är inte så sugen på att betala för Piraten. Faktiskt. Knapp andra handare är 9 Mr. Golden Quick, som jag hade all tur i världen sen jag fick perfekt lucka. Jag tycker förutsättningen känns lite bättre den här gången. Det ska bara lösa sig någon gång under loppet, och det tror jag nog att man fixar till. Är normalt sett långt framme här också, även om det är distansdebut, så att det är ett litet frågetecken, men jag tror inte att det är ett jätteproblem. Sen är det en del spel på 6 Sir Henry P. Hill, som är tredje handare just nu, men kommer bli favorit. Satt ju med allt i ledaren senast, fick se en lucka då, man kunde inte accelerera fort nog helt enkelt. Bra läge med spår 6, borde komma till ledningen och har väl en bra chans att spåra runt om. Det som oroar mig är att Westholms hästar tycker jag presterar lite ojämnt. De kan vara fantastiskt bra en dag, sen dagen efter är de helt under isen. Men presterar den här normalt så blir den svårstoppad. Också en del spel på 12 Antonio Trott. Ja, Antonio Trött vill jag nästan säga. Den har inte varit som bäst på slutet. Jag tycker den skulle ha gjort ett bättre lopp, framförallt näst senast. Nej. Det känns som att det ska vara formtatt. Det är någonting här som inte riktigt stämmer. Så att till 16% så är den alldeles för hårt betrodd. Om vi ska ha en skräll, ja då finns det ett par stycken faktiskt. Vi sparar den roliga till sist. Elva Bison Spiro, den slog faktiskt Antonio Trott senast. Och jag tycker att motståndet känns enklare den här gången. Det är klart att den är osannolik, brukar ju inte alls få till det. Men till 3% så är den ändå värd en varning. Sen är det väl ingen mer på start som ska kunna göra någonting. Nej, då tar vi den roliga skrällen, och det är 10 Elmuro VR. Som ju har gått väldigt bra på slutet faktiskt, och vann faktiskt det här loppet i fjol. Och slog då bland annat Antonio Trott. Och är ju helt ospelad nu. Står sämre till. Stod på start i fjol. Men till under 2%. Och visat att distansen inte är något problem. Och gott som sagt var riktigt bra på slutet. Den vill inte jag flyga på i alla fall, det kan jag säga. Men det är väl de. 6 Sir Henry P. Hill, om den presterar normalt, borde egentligen vinna det här. Med spets runt om. V75, 7, 21, 40 Auto, bronsdivisionen. Ska vi se, ganska klar favorit är 3 Dr. Doxysense. Jag tycker nog att det är rätt favorit. Kommer ju med 5 raka segrar och kan öppna ganska bra. Jag tycker det ser ut som en bra uppgift. Nu har den tjänat mycket pengar. Den har alltså tjänat 500 000 på 4 starter. Så det är klart att det är bättre motstånd nu. Men jag tycker det känns som en ganska klen brons ändå. Har ju stått över lite inför det här. Men jag tror inte heller att det är ett jätteproblem. Det kan fattas lite. Men borde komma till ledningen och då kan det gå ändå. Även om det fattas lite grann. Jag gillar ju inte riktigt kusken. Det brinner ju för honom ibland. Och han har ju en förmåga att ge hästarna riktigt tuffa lopp. Det är inte ett plus i det här sammanhanget. Men nej, det ska vara en bra chans. Andra handare just nu, det är 4 Celebrity Lane. Ja, den är också startsnabb. Kanske att han kommer förbi. Erik lär ju testa i alla fall.
Den kommer också med två raka. Min känsla är ändå att man borde släppa om man kommer till ledningen. Och sen försöka gå på speed på open stretch. Tycker den är spelad i paritet med vinstchansen. En del spel också på 12 minnestals El Paso. Ja, kanske. Den vann ju faktiskt senast när jag ratade den lite grann. Det blev ju helt perfekt naturligtvis. Den verkar ju inte vilja tappa formen. Den här. Och den är ju stark. Men man lär nog få sända fram till dödens. Annars så tror jag inte att det går. Jag tror inte att, att han orkar spurta ner hela det här gänget. Det känns väldigt långsökt. Kan gå. 10%, det är nog en helt okej det. Det bakom är det ju bara singelprocent där. Då ska vi lyfta fram några roliga. Dels två Healing Reference. Det var enkel spets som slut senast. Och jag tyckte den var bra då. Nu är det bara visserligen Örjan då när det är Håkan Skoglund. Det är ju ett rätt kraftigt minus. Men bra intryck senast och bara 3%. Det måste vara för lite. Jag tycker också att 5 Tarabuso Jet är värd en varning. Den slog faktiskt några bra senast och såg väldigt, väldigt pigg ut över mål. Den är alltså under 1%. Är den? Nej, den slog några bra näst senast ska jag säga, inte senast. Och bra spår dessutom på spår 5. Sen kanske även 7 Digital Engine möjligtvis då. Den ska jag gå barfota runt om och det brukar vara ett jätteplus för den här. Och avslutade helt okej senast kan jag tycka. Det är väl lite frågetecken vart den hamnar. Vinner heller inte så där jätteofta. Sen lyfter vi fram 10 Rico Kong. Den stallet är klart uppåt här. Jag tycker den är lite svårbedömd. Den har gått mest i Finland. Gjort en start i Sverige. Då blev det en femte plats. Men man är väldigt uppåt här. Och till 5% så kan jag nog tänka mig att det kan vara värt en varning. Någonting sånt tänker jag mig. Tre Dr. Doxycens, om den är i normal författning så borde den faktiskt spåra runt om det där. Yes, så tänker jag. Och gillar ni mina idéer så kan ni röja mig på andelskungen.se. Ha det bra så hörs vi inte. Jag tror inte jag får till det nästa lördag. Jag har lite saker på jobbet som ställer till det. Men jag ska försöka, men lovar inget. Annars blir det veckan efter det. Ha det bra. Hej då.